Ja, det känns väl inte så roligt. Gör det ju inte. Absolut inte. Jag kanske inte strålar lika starkt idag som jag kan göra. Men jag tycker absolut att jag har någon form av karisma, det tror jag. För annars tror jag inte att jag hade stått kvar här idag överhuvudtaget. Jag har inte framställts överhuvudtaget. Jag är ju knappt med i programmet. Så det är inte så konstigt att jag inte går vidare. För det är inte så många som ens vet att jag kanske är här och tävlar. Och folk känner liksom att, oj, vem är det? Henne har inte jag sett. Henne har inte jag hört. Men ja, det var väl okej. Men liksom, de här har vi följt och de här tycker vi är bra, så de här kommer vi rösta på. Så tror jag mycket. Är du överraskad över kvällens resultat? Inte det minsta. Jag kommer säga så här, fredag, om det är så att de överhuvudtaget plockar vidare mig, det vet jag ju inte, kommer det bli stentufft. För att det är de allra bästa sångerskorna, i princip. Och sen vet jag inte, sångare också. Många duktiga som inte har gått vidare i tävlingen, som ska tävla om och knipa de här platserna. Det kommer bli